Då säger jag god morgon internet och välkommen till kanalen. Jag glömde faktiskt filma med min lilla kamera så det får bli så här via hjälmen nu när jag ska ge mig iväg och ta på det sista. Rätt varmt här i solen så det pumpar på rejält här. De lovar väl rätt varmt idag och lite fuktigt för det är regnade i natt. Så det är redan 25 grader och det var ett väldigt fint hotell. Men det kunde jag inte utnyttja någon spa och grejer för jag kom alldeles för sent. Så det var lite tradigt men så är det ibland. Det blir inte alltid som man har tänkt sig med rutor och grejer. Så nu kör jag vidare helt enkelt. Jag vill se vad färden går idag. Det var nog fasen lite enkelriktat. Ska vi se om GPSen kan räkna om lite kvickt och lätt. Jag tycker jag ska ta vänster där. Det går ju inte. Nej, det får bli höger här. Trevlig liten ort. Trevligt hotell. Fin mat. Men ja. Jag fick ju inte tid från klockan 9 igår kväll. Och ja. Det var väl kanske inte det allra fräschaste. Förrätten var fantastisk. Det var en mini lasagne. Som var underbar. Men det där spettet det var väl inte riktigt så fräscht. Det var lite torrt. Ja, så nu kör vi. Men som ni ser, det är lite molnigt. Det är lite blandat idag. Det kan nog komma en och annan regnskur också. Men det är bara att ta på regnställen och ta dagen som den kommer helt enkelt. Nu kör vi! Vi tar den långa omvägen hem. En gång till min vän. ...22 grader här i skuggan. Skönt svalar av lite grann. De där riktigt imponerande topparna kommer nog att vara lite i molnen idag. Men det är vackert det också på sitt sätt. Tog det lite slow här på morgonen. Klockan är 10:30. Jag ville vägarna skulle torkat upp efter nattens regn. Jag tycker alltid det känns lite tryggare när man ska köra pass och sådär att man har torr asfalt. Här är fint. Jag är precis vid den österrikiska gränsen, 2 mil söder om. Jag har faktiskt varit i den här orten eller inte den här orten men väldigt nära för inte så länge sedan. Eller för något år sedan så där vi mötte det amerikanska paret. Rätt skoj och ibland att komma tillbaka och se någonting man har passerat på igen fast på ett annan vy. Jag tyckte det var en lite rätt trist område då. Vi hade haft jävla regnväder och ja, man har en helt annan syn på en plats när det är ösregn och man är trött och kommer fram och känner att här ska jag inte återvända. Där man inte ser, det är bara dimmigt och trist. Så nästa gång man kommer så är det såna här vyer. Så man ska inte döma ut saker för kvickt. Jag tänkte försöka göra ett prov med Kranjska Gora idag.
ta det söderifrån. Jag har tagit det norrifrån 2 gånger tror jag. Söderut. Tänkte jag skulle köra upp på toppen idag. Det ska vara hyfsat väder faktiskt. Så vid 12-tiden så ska det klarna upp där och vara lite soligt. Så vi får se om jag lyckas med väderkartan och planeringarna. Det är ett ständigt tittande på det där med vädret. Jag vet inte om jag har berättat för er, men jag har ju byggt lite AI-agenter. Så jag har en liten crew som jobbar för mig med allt möjligt. Men bland annat så hjälper de mig med att planera resor. Det vill säga jag berättar vad jag vill uppleva och jag berättar vad jag är och vad jag har planerat att köra. Och sen så säger jag till min agent Arne, heter han. Det är en hommage till min morfar. Han är min chief of staff i den här gruppen. Jag har väl 7 eller 8 agenter. Och han tittar då på en rutt. Han tittar på intressanta platser. Han tycker då att om jag då säger att jag vill köra så många pass som möjligt och jag vill besöka de klassiska ställena i Dolomiterna. Var ska jag köra någonstans? Ja, så säger han då, ja men då tycker jag du ska besöka detta och detta och detta och här bör du köra, och så berättar han lite om det här. Ja. Och så tittar jag lite på kartan och så tycker jag liksom att ja men det ser rätt trevligt ut. Och sen säger jag då till honom, du men om vi inte väger in vädersituationen, hur ser det ut då? Så kan han då berätta att ja, då hade jag kanske undvikit, jag till exempel resonerade om det här med Stelvio när jag var på det där borta. Och så säger han då, nej jag hade nog hoppat över, så får man ju liksom berätta idag att jag har ju varit på Stelvio innan, men är det fint väder kan man ju göra det en gång till. Menar han på, har du redan upplevt det så hade jag nog inte valt Stelvio, utan då hade jag istället kört lite mer söderut och och så berättar han då hur han resonerar. Okej, sa jag, det är perfekt ju. Och så berättar han vilket väder jag kommer få, och sen så antingen så tycker jag att du tar de viktigaste orterna här, så bara slänger in dem i GPSen rätt upp och ner bara. Börjar med slutmålet i min Garmin och sen så adderar jag orter näst sista och andra från slutet och så vidare. Så har jag gjort rutten själv. Alternativt så säger jag till honom, du, jag skulle vilja att du tar och skapar waypoints, eller vad säger jag, koordinaterna till mig. Ta koordinaterna och så skapar dem till mig så jag kan lägga in dem i Kurviger. Ja visst, så bam, här har du koordinaterna. Så kopierar jag dem, slänger in dem där. 1, 2, 3, 4, 5. Och sen så exporterar jag den GPX-filen. Jag har försökt lite grann med att ha honom till att köra Kurviger. Men det är lite mer komplicerat än så, för att då ska man vara inloggad. Och Kurviger har liksom inga öppna API och de vill ju att man ska använda programmet. Så det har jag inte lyckats riktigt med. Annars var det min tanke att han skulle ha tillgång till det. Det kan hända att han får det. Att jag kan så att säga på förhand resa logga in honom så att han kör en inloggad session. Men risken är då att man blir utloggad och så är han inte inloggad längre och så kan han inte logga in själv och så blir det genast lite mer mäckigt. Så jag är inte riktigt där nu. Dessutom så vill jag inte göra det det ska inte vara för mycket teknikfokusering, utan känner att det ska vara lite enkelt. Så har jag honom i mobilen, så jag använder Discord som kommunikationsplattform, och så får han helt enkelt svara där. Och så kan jag kopiera därifrån och så. Så det kan jag verkligen, om man tycker det här är spännande med att bygga egna AI-agenter och använda dem för olika grejer, så är detta
ett användningsområde som är rätt, ja, en resekompis helt enkelt. För det är ju så här att när man är iväg på en sån här långresa som jag är, så kan man ju såklart lägga jättemycket tid i förväg och planera, och jag ska besöka det, jag ska besöka detta och jag ska titta här. Men vis av erfarenhet på den här typen av 3-4 veckors resor, så händer det saker. Det är väderförändringar som gör att man kastar om schemat och hoppar över saker och bryr sig inte om det som man kanske hade tänkt för att det ska bli dåligt väder, och väljer därmed någonting helt annat för att det ska bli riktigt fint där. Och så bevandrad i hela Europa är inte jag att jag kan fixa det så att säga med minnet innan. Och har inte riktigt lusten heller, utan vill känna den här spontaniteten, som man ska kalla den. Till exempel idag så är jag på väg till, som jag sa, jag ska köra lite Kranjska Gora om vädret ser bra ut när jag kommer så långt. Men jag ska också besöka Kranj. För där bor en kille som jag lärde känna för 10 år sedan. Vi var i Kroatien och mötte honom där och Pucci. Kanske jag berättade om det här igår. Hur som helst, jag skrev till honom: är du hemma? Ja, för tusan. Vet du vem som är här? Ja, svarar jag då. Så säger han: jo, det är Pucci Mauti från Argentina. Ja, fast. Kom hem. När kommer du? Ja, så jag kommer väl på tisdag då. Ja, perfekt. Har vi lite barbecue och snacka gamla minnen och så. Jag ska ju ärligen säga att jag är ju lite attempt för att besöka Pucci och köra motorcykel i Argentina. Så säker på att Gertrud gillar den idén fullt ut. Vi får väl se. Eller som Pucci sa, du kommer att bli djupt besviken på våra vägar. De är fruktansvärda. Men det är ett fantastiskt land. Så det ska bli väldigt spännande att träffa dem ikväll. Det ska bli jäkligt skoj. Det ser jag verkligen fram emot. Jag återkommer i ämnet. Sist vi körde här, Gertrud och jag, så var flodbädden precis lika torr, och det var en av de torraste somrarna i Europa, och jag bara tänkte: herregud, hur ser här ut? Och tyckte det var riktigt bekymmersamt. Men den är faktiskt torr i år med. Jag har noterat faktiskt att dammarna som vi har passerat en hel del sån här, jag vet inte om det är kraftdammar eller det är dammar för konstsnö eller det är en kombo, det kan jag inte riktigt säga. Men det är väldigt låg vattennivå. Jag tycker det är lite, man tänker så här att snösmältningen har precis varit, och borde inte de varit precis tvärfulla nu? Eller har man använt, har man kört för att minska sitt oljeberoende, kört extremt mycket vattenkraft? Jag vet inte hur det ser ut, men det är många meter lägre nivå än vad jag hade förväntat mig så här på våren. Kanske helt normalt, men det känns lite, nej jag vet inte, det känns lite oroväckande. Sorry. Ja, då ser ni här, jag är på väg, jag har väl någon mil till Udin. Och just här i detta området så är det lite mer platta landskap. Ni ser ju bergen där i sidorna, och bakom mig ser ni inte dem, men jag ser dem i backspegeln. Jag vet inte om det går att titta ner där. Ja, hur som helst så tittar jag framåt, och då är det ju liksom helt tomt. Då blir man lite sådär, Men jag vet ju att det kommer mer, så det känns tryggt. Det känns tryggt att det är bara en liten tillfällig svacka, höll jag på att säga. Udine 24. Men man blir rätt van vid de här
höga topparna och det karaktäristiska landskapet för Dolomiterna, och det lämnar jag mig lite bakom. Det kommer nya bergskedjor. Jag mötte de här fyra. Yeah, next time you're on YouTube. Okay, YouTube. Mötte de här fyra österrikarna som är borta från vid den ungerska gränsen och hade ett trevligt snack. Och det är alltid roligt att fråga var folk är på väg och var de ska köra och vad de har för planer och så. Bye bye! Ja, det var lite fjäder där som skulle vävas upp. Tutan. Ja, nu får det vara åsnackat. Ja, det tycker jag det börjar ordna upp sig lite grann här igen med vyerna och bergen börjar komma tillbaka. Jag får dock säga att den italienska fartsättningen är ju helt... Ja, man blir bara trött. Det är liksom helt... Det är lite så här att... Nu tycker vi de kör lite för fort. Vi sätter 50. Och så sätter vi det trots att det är en stor rak väg som lätt skulle kunna vara en 80-väg eller åtminstone 70. Nej. Då har vi 50 där och så tycker italienarna nej, det är ju något riktigt trams, det skiter vi i. Vi kör i 100 där istället till vi kommer till en fartkamera. Då vet vi de som är i drift och de som inte är det. Och så ligger man själv där. Som nu här då, det var det 70 den lilla sträckan och så blir det 50 här. Och det är klart att det är en kurva här framme. Men sen är liksom, det kan vara 50 forever. Och alltså, det är ju ett land med mycket folk och det är många byar och man har inte förbifartsleder och sånt här utan det är all trafiken går genom byn. Så då tycker man att då sätter vi den till 30 för att lastbilarna väsnas ju. Och det är ju, förstår man. Men ja, ska man komma någonstans så får man nog tusan köra lite motorväg för att det kan bli väldigt segt. Ja, jag visste ju det innan men det är sånt här, när man kommer på såna här fina vägar så är det ju jättefint. Det stod 50 där borta, GPSen sa 90. Så Garmins kartor i Italien, det funkar inte. Det stämmer inte överhuvudtaget. Så tänk på det när ni kör här att det går inte att lita på dem. Det säger 90 väldigt ofta där det är 50. Och det är ju, vad ska jag säga, det är såna här fartkameror och något så in i bomben. Precis överallt. Men nu skiter vi det. Nu njuter vi den här vägen istället. Går här vid floden som är nästan torr. Och det börjar torka upp. Det har nu kommit en jädra skur här i natt för att jag körde in i allé och det hade slått av löven rejält. Så det har nu kommit ett sånt där, kanske till och med lite hagel. Som väl är så är han ju inte någon fartkamera på sån här vägar så här kan man ju lite grann
kanske köra vad som är lämpligt. Men så möter man en sån stor lastbil. Kanske i en kurva. Så det gäller att vara försiktig. Eller en sån liten långsam färger. En annan sak jag reflekterar över deras skyltning med vägarbete. Där är de lite slarviga. De sätter upp skyltar att det är ljus och det är stopp och det är ditten och datten. Och sen går de för dagen och det är varken ljus eller stopp eller någonting. Det gör ju att man tappar respekten för sådana saker. Men det är, ja, man får skylla sig själv. Det är väl ungefär som sophanteringen. Total failure. Det är rätt mysigt med sådana här små bergsbyar som kanske väntar lite på att turistsäsongen ska komma igång. Klockan är 11:41. Där sitter någon gammal gubbe och tar sig en kopp kaffe. Och själv blir man helt vilsen. Går vägen verkligen här? Men det gör det nog. Och kyrkan mitt i byn, en liten lekplats, kindergarten. Det är på 500 meters höjd ungefär, så det är inte så där jättehögt. Jag känner att nej, men här går inte vägen. Det är någon liten bakgata. Nej, det är inte. Det är 20 grader varmt. Och det är rätt själv på vägen faktiskt. Här är nog en lite sovande by, känns det som. Blink, ja. Den här vägen gillar jag. Speciellt när det har ösregnat och sköljt ut en massa sten på vägen. Det får man passa upp för. Annars så tycker jag det är härligt med sån här där man känner att det kommer nog inte så många MC. De väljer nog lite större pass kanske. Jag vet inte. Vad tycker ni om sådana här små vägar? Det går ju inte så fort ju. Och en liten trimning här hade inte varit fel heller. Den ser lite bättre genom kurvorna. Men det tar. Det är lite äventyr. Jag tar lite stor kurva här när vi har chansen. Ser säkert inte så brant ut på filmen, men det är det faktiskt. Nere i ettan här liksom. Så upp i 2. Ja, det är mer än jag som tycker den här vägen är fantastisk. Kolla där nere i byn. Nu ska jag köra ner där och ta mig ner och köra runt på de här fantastiska vägarna. Det blev inte Kranjska Gora, men det blev det här istället. Nej, Kranjska Gora fick vi hoppa över den här gången. Det var tydligen så mycket vägarbete så det var inte värt det. Och då gäller det ju bara att hitta annat som är spännande. Och små kurviga vägar är också skoj.
Men nu väntar Jurre med en kall öl, så nu ger jag mig av igen. Ja, då besöker jag Pucce och hans vän från... Det här är Pucce
Nej, det är det inte. Det här är Jurre och det är hans vän Christian. So I met this wonderful man, Christian, and we talked with Google Translate the whole morning and had a very nice time together. and now I have to go, and we are now friends on Facebook and Instagram, and we will send some pictures. Yes. I will send picture from my casa. ¿Eh? When I'm home, Bueno, I send some picture to you. gracias, igualmente. Yeah, thank you very much. Thank you. Den långa omvägen hem.